Ja, men då kör vi igång. Hej, jag heter Kajsa Hertig, jobbar på Nordiska museet. Och det är lite knepigt här, för jag har min chef som är moderator. Så jag får väl försöka uppföra mig ordentligt. Men jag kommer också säkert få honom att hoppa in och svara på frågor. För att det är han som har skrivit en strategi som ligger till grund för vårt arbete på avdelningen Nya medier där jag jobbar. Jag har titeln digital navigatör som det står i programmet och förmodligen är jag Sveriges enda. Och vad gör en sådan då? Egentligen så på ett sätt tror jag att jag har liknande arbetsuppgifter som till exempel Henrik har som pratade här innan, verksamhetsutveckling. Men mycket smått och gott. Det handlar om strategiska planer, omvärldsbevakning, målgruppsanalyser. Vara ett internt stöd för vår personal, kompetensutveckla personalen, sjösätta strategiska projekt. Framförallt har det blivit så att jag jobbar mycket med sociala medier hos oss på Nordiska museet. Och även om vi är en ganska stor institution så är det som på många små institutioner så att vi får hoppa in och göra, hugga in där det behövs. Så att jag har också jobbat med digitala produktioner på Nordiska museet. Jag tillhör en avdelning som heter Nya medier, där alltså Sven Rensog som är moderator här är chef. Vi finns som en supportorganisation till de övriga avdelningarna på Nordiska museet. Och precis som i många andra organisationer så användandet av digitala medier, sociala medier och så vidare är det inte bara vi som sysslar med. Och så är det också avdelningen kommunikation och service. Som då använder de här kanalerna i marknadsföringssyfte i första hand. Och vi jobbar då med att kommunicera vår kunskapsbank. Och som ni vet så är gränserna ganska luddiga däremellan. Så det här förutsätter ju att vi jobbar väldigt tätt ihop, vilket vi gör. Vi har en redaktionsgrupp för sociala medier. Där inte bara representanter för nya medier finns med, utan också kommunikationsavdelningen men och personer ute i verksamheterna. Jag kommer inte prata så mycket mer om hur vi jobbar internt. Jag kommer att svepa över både stort och smått. Men har ni frågor specifikt om hur vi jobbar på Nordiska så får ni hemskt gärna höra av er sen. Som sagt, Nya mediers uppdrag, det handlar ju om kunskapsbanken. Och jag var på föredrag på Röska museet häromkvällen. Och de använder också det här begreppet, vilket gladde mig väldigt mycket. Det vi menar är ju våra samlingar och kontexten, den kunskap vi har om samlingarna som inte alltid finns på pränt utan finns i våra intendenters deras kunskap om, som de har jobbat fram genom åren som vi behöver också kunna förmedla. Så dagens presentation har rubriken sociala medier och delaktighet i museiverksamheten. Och jag kommer att titta lite närmare på just specifikt hur Nordiska museet använder sociala medier i syfte att uppfylla målen i vår strategi. Vi har en digital strategi som då skrevs 2010 av Sven Rensog i samarbete med oss, personalen på Nordiska museet. Och det är efter den som vi har jobbat nu fram de här senaste åren. Jag tänker också svepa över ett lite bredare område. För att nu 2013 så handlar det inte så mycket längre om att ja, vi måste använda Facebook och Twitter. Vi måste använda de här kanalerna och lära oss hur de fungerar. Utan vi måste ta ett större grepp. Försöka se betydelsen av sociala medier i ett vidare perspektiv. Och den påverkan det får på organisationen. Och även titta på andra teknologier som möjliggör just delaktighet i museiverksamheten. Och det händer jättemycket på området som vi inte riktigt kan överblicka, utan det gäller att hålla koll och hänga med och försöka prova sig fram. Strategin då mot nya medier, där finns det ett antal mål. Och det som vi framförallt har fastslagit är att vi måste verkligen sätta besökaren i centrum. Och det handlar ju också om att inte bara göra det i museet utan online på webben. Vi vill jobba mer med interaktion, kommunikation och medskapande. Vi vill bli en öppnare institution. Skapa mer delaktighet.
hitta en dynamisk och nyskapande användning av vår kunskapsbank, våra digitala resurser, våra databaser. Och för det så krävs det en väl fungerande basinfrastruktur. Det vill säga att våra databaser fungerar, att kommunikationen av de här digitala objekten fungerar som de ska. Och vi har förstås, precis som alla andra, kämpat med frågor om licensiering, upphovsrätt och sådana frågor som alltid dyker upp när man ska publicera. Men just specifikt sociala medier då tänkte jag prata om idag. Och jag tror många av er känner igen den här bilden. Sociala medier har ju fram till nu handlat väldigt mycket om att titta närmare på vad är det för något, vilka tjänster finns det som vi kan använda för att kommunicera och skapa delaktighet. Och hur kan vi använda dem? Vilka ska vi använda? Vem ska använda de här inom museet? Vem har mandat att prata i sociala medier och så vidare? Det är många, många frågor som många museer, arkivbibliotek har ägnat sig åt de här senaste åren, att försöka klura ut hur ska vi hantera det här som nu plötsligt finns, de här verktygen som vi kan använda. Och jag tänkte inte gå in i detalj på de frågorna. Har ni sådana frågor så ställer jag gärna upp och besvarar utanför det här föredraget. Ni får ju hemskt gärna kontakta mig, och ni kommer att få höra mer om sociala medier under eftermiddagen också. Utan jag tänkte gå vidare och titta lite grann specifikt på vad händer nu. Vi har ju som sagt en digital strategi från 2010. Vi har kommit en bit på väg, men inte ända fram till att uppnå alla de här målen. Och då är frågan, behöver vi skriva om den här digitala strategin så att vi faktiskt mer effektivt uppnår våra mål? Och då för att göra det så tror jag att vi måste se bortom de enskilda tjänsterna nu och verkligen se till att det här blir en organisationsfråga. Att de här verktygen kommer ut i organisationen. Det är ju någonting vi har jobbat med de här åren. Vi har personal som bloggar, som bidrar till Facebook och Twitter och så vidare. Men det är ändå ingen riktigt, riktigt självklar del av organisationen. Och det tror jag är en väldigt stor utmaning framöver. Men det är inte bara kulturarvsinstitutionerna som pratar om det här. Vad händer nu med sociala medier? Hur ska vi använda det? Utan det här är ju någonting som pågår diskussioner runt om i andra sektorer också. Och det här är ett citat från IBM. Businesses move from liking to leading when they look beyond social media to see how social technologies drive real business value. Och det handlar ju om, varför använder vi sociala medier? Det är ju för att uppnå våra mål som institution, som organisation. Att kunna nå ut med våra samlingar, att de blir använda. Och det är lite det som jag tror också vi som museer måste börja kika på nu. Hur kan vi verkligen uppfylla de här målen? Inte bara komma ut på webben, inte bara börja använda de här verktygen, utan också se till att de faktiskt blir värdeskapande för oss som museum och för användarna. Så jag tänkte bara svepa lite grann över sociala medier, men framförallt tekniska innovationer som förutom då Facebook, Twitter, Instagram, YouTube och så vidare är någonting som vi kanske inte kommer att använda just nu i år eller nästa år, men så småningom blir en verklighet för våra användare, våra målgrupper och kanske för oss själva också. Alltså tekniska innovationer som stödjer social interaktion. Som sagt, det här är den här kartan som jag visade nyss. Det är de här tjänsterna vi har pratat om hittills. Vad som händer nu som blir allt mer viktigt är en massa andra teknologier. Och nu, det här är min svenska översättning av engelska, så att ni som kan de här begreppen kanske tycker att det är lite inte riktigt korrekt översättning. Men jag ska försöka förklara vad de här olika begreppen betyder. Närhetsbaserad kommunikation. Det är alltså genom positionsbestämning så kan man ha ett wifi trådlöst nätverk i museibyggnaden eller utomhus. Besökaren har sin mobiltelefon. När man rör sig så kan man plötsligt få in det utan att scanna en QR-kod, så får jag ändå in det innehållet som jag vill ha. Jag står här framför en utställning till exempel. Och då kan vi alltså skjutsa ut information till den besökaren när man går förbi med sin mobiltelefon. Det här är liksom inte, vi är inte riktigt där än. Så än så länge så är det ju genom andra kanaler vi kommunicerar. Till exempel besökaren måste skanna en QR-kod för att komma åt den här informationen. 3D-skrivarna är ju jättespännande. Det är många besökare som har hakat på där.
Det pågår. Jag såg Röska museet ska börja skanna, 3D-skanna jugendföremål i ett Europeana-projekt, vilket är jättespännande. Och genast kom då frågan från någon på Twitter, är de här föremålen fria att ladda ner och återskapa någonstans? Och den frågan kunde de inte riktigt besvara i dagsläget, men jag hoppas det. Men det kan ju också vara sådana saker som upphovsrätt. Vem har rätt till föremålet? Vem har rätt till den skannade filen och så vidare? Men möjligheterna finns där. Kollaborativ konsumtion, vad är det? Jo, vi konsumerar mer i grupp. Det finns ett nytt fenomen som heter Airbnb. Jag vet inte riktigt vad förkortningen står för. Är det någon som... Bed and breakfast. Så, ja. Man kan låna ut sin lägenhet och så kan någon komma och hyra den. Och så finns det en slags förmedlingssajt där, alltså, man går förbi mellanhänder. Jag står i direktkontakt med kunden. Vi har rörelsebaserade gränssnitt, vilket jag tror är jättespännande också för museer. Man struntar i möss och tangentbord, utan kan genom rörelsebaserade gränssnitt komma åt information. Augmented reality. Nu kommer ju de här Google Glass. Alltså glasögon där jag liksom snabbt kan googla fram om jag är ute på stan och ser en person eller vill se någonting. Är jag i en butik, vill veta mer om ett varumärke, eller jag är på ett museum kanske och vill veta mer om samlingarna. Att man har andra gränssnitt till internet. Virtual reality. Upplevelser för många sinnen som digitala replikerar både syn och ljud och känsla. Kvantifiera sig själv. Det här quantified self heter det på engelska. Jag hittade ingen riktigt bra översättning. Det finns alltså teknologier som man sätter på sig. Saker som kan mäta puls, hjärtrytm och så vidare. Så att man på något vis skapar en databas över sig själv. Apropå det här att samla in data kommer att ske på många olika sätt framöver. Jag kanske inte bara laddar upp en bild på webben till Facebook, utan jag kanske laddar upp data om mig själv, min fysiska välbefinnande och så vidare. Och då växer ju tankarna, vad kan man göra med all den här data som faktiskt kommer att kunna genereras? Jag kommer att ha digitala skärmar som ser helt annorlunda ut. De kommer att vara flexibla, böjbara, 3D och så vidare. Extremt hög upplösning. Och det här påverkar också oss som museer. Är det en hög upplösning, kan vi lägga upp lågupplösta bilder? Vad förväntar sig användarna framöver om 2-3 år? Flexibla, böjbara skärmar, är det någonting vi kan använda i utställningar för att förbättra upplevelsen av vårt innehåll? Internetuppkoppling överallt. Det här är, alla de här punkterna har jag tagit från en amerikansk sajt som då listar Disruptive Technologies från 2013, alltså det senaste, vad kommer att hända? När det sen väl kommer till museerna, det är ju en annan fråga. När priserna sänks så pass att alla kan använda det, när det blir mainstream, att alla går. Men idag har alla en smartphone till exempel. Det har inte tagit många år, så har många otrolig möjlighet att interagera i mobiltelefonen med museer. Möjligheten finns också så småningom till internetuppkoppling överallt. Solkraft, effektiva kraftkällor, möjliggör bärbar utrustning och till och med trådlös ström. Att jag kan ladda min mobiltelefon utan att faktiskt plugga in den. Och det ser jag verkligen fram emot. Det vore ju underbart. Men sen så finns det också begreppet en kvantifierad värld. Och då plötsligt pratar vi om teknologier som fångar data från hela världen, städer och naturen för att analysera och förutse framtida mönster. Och det kan ju vara möjligheten att se när ska det bli en tsunami som kommer, när jordbävningar. Men också idag så börjar man använda till exempel drönare, alltså förarlösa farkoster som flyger, som kollar av jordbruket, hur det funkar, om det är torrt på något ställe, om det behövs mera gödsel på något ställe. Att det blir precisionsjordbruk tack vare den här teknologin. Det är alltså någon som flyger över ett jordbruksområde och sen samlar in data apropå. Likadant så vill man nu börja använda såna här drönare i Afrika för att spana efter tjuvskyttar som jagar noshörningar. Återigen en dator som flyger runt, samlar in data. Och alla de här
nya teknologierna möjliggör som sagt stor datainsamling, men det ökar kravet på öppen data. Det är inte bara enskilda användare som vill kunna använda sig av det här, utan forskningen framförallt kan ta ett stort kliv framåt med just öppen data. Och det handlar inte bara om den data som vi redan har, utan all den data som kommer att kunna samlas in tack vare den nya tekniken. Som sagt, teknologier som fångar data från hela världen, städer och natur, för att analysera och förutse framtida mönster. Och det här kräver data i mobila nät och mobila enheter. Och det här kommer att växa än mer. Ni vet, redan idag så är det enormt många som använder webben via sin mobiltelefon. Inte bara sociala medier, men internet generellt. Och det här kommer bara öka framöver. Och den här datainsamlingen kräver då som sagt ett samhälle med öppen data. Och det här är alltså citat från en amerikansk sajt som inte har något specifikt med kulturarvssektorn att göra. Så det här är en rörelse som pågår i hela samhället idag. Så 2013 då. Hur kan vi använda sociala medier och teknologier för att uppfylla institutionens mål? Och jag tänkte ge lite exempel från, specifikt från Nordiska museet. Vi använder oss av i huvudsak Facebook, Twitter, Instagram och YouTube och Flickr för att förmedla. Sen gör vi det med lite olika kraft beroende på vad vi har möjlighet. Vi har inte en hel stab av personal som kan sitta och jobba med de här kanalerna än så länge. Jag hoppas att det kommer att bli mer integrerat, och det är vårt mål ute i verksamheten också. Men specifikt sociala medier då, som är det exempel jag kommer att ge från Nordiska museet, så är ju det ett gränssnitt mot publiken. Och bara för att kort ändå titta närmare på sociala medier, hur de används. Vad gör vi egentligen där? Vi håller kontakt med familj och vänner, får tips om bostad och jobb, resmål. Vi använder sociala medier för att jobba. Vi kanske följer ett varumärke. Utvecklar intressen, utöver hobbies, knyter yrkeskontakter, tar del av nyheter, tar del av erbjudanden inför ett köp. Och vi delar med oss förstås, apropå det vi har pratat om. Väldigt stor del av det vi gör i sociala medier är att dela bilder, texter och så vidare. Och med vem är vi sociala? Så här kan man nästan kartlägga en persons kontakter på webben. Nu specifikt, det här råkar vara mina kontakter i specifikt i nätverket LinkedIn, men det skulle lika gärna kunna vara mina kontakter i sociala medier generellt. Och det intressanta är att man faktiskt börjar kunna kartlägga både intresseområden och så vidare. Att det är inte bara en homogen massa som är där ute med mina kontakter, utan de har olika intressen, olika syften med sin närvaro i sociala medier. Och mer specifikt så kan man säga att man kan använda sociala medier i yrkeslivet, min personliga sfär, min familj, men också intressesfären. Alltså mina hobbies, vad jag är intresserad av. Och det är den delen som är intressant specifikt för oss som vill förmedla kulturarvsmaterial. Jag ska återkomma till det. Och på Nordiska museet, varför tror vi att sociala medier är bra? Vi tror att det ger möjlighet att upptäcka, engagera och beröra, väcka lust att besöka museet, lust att veta mer. Vi kan kontextualisera, fördjupa upplevelsen av museet och kunskapsbanken. Och nu har det blivit en punkt som har... Oj! Jag beklagar. Vi drar på den igen. Den blev lite utmattad där. Alla punkterna. Vad hände här? Ja, den ligger på desktopen, tack. Nu skuttar vi tillbaka. Den har tagits bort, raderat. Där ska vi se. Vi vill kunna marknadsföra utställningar och annat, förlänga upplevelsen före, under och efter besöket, nå nya målgrupper
men framförallt skapa dialog och delaktighet. Och det var ju det lite grann den här föredraget skulle också fokusera på. Den här fina illustrationen hittade jag som Lennart Gullbrandsson har gjort häromdagen, som beskriver digitaliseringsprocessen. Och det är just vid publicering som jag just nu här pratar om användandet av sociala medier. Men jag vill påpeka att sociala medier kan komma in var som helst i den här processen, i urvalsprocessen, det vi digitaliserar. Att skapa dialog med användarna. Vad vill de att vi ska välja ut att digitalisera och tillgängliggöra? Skapande metadata. Man kan få hjälp att skapa metadata genom crowdsourcing. Att få hjälp av användarna att hitta, känna igen personer på bild och så vidare. Men det finns också många andra exempel på hur man plockar in användarna i den här delen av digitaliseringsprocessen. Men som sagt, det var publicering, gränssnittet mot publiken jag skulle prata lite närmare om. Och då pratar jag om målgrupper då. Vilka vi vänder oss mot? Vilka ska ta del av den här kunskapsbanken som vi har? Och då har jag gjort en liten fin illustration. Så här ser kunskapsbanken ut. Den kan illustreras på olika sätt. Också för att visa att kunskapsbanken inte är homogen förstås, utan den består av många olika delar. Och på samma sätt som jag visade med den här förra illustrationen så kan man identifiera målgrupperna som har olika intresseområden, som har olika syften med att ta del av våran kunskapsbank. Och jag tror att sociala medier kan vara väldigt, väldigt användbara för att då koppla de här olika målgrupperna med rätt delar av vårt innehåll. För jag kan hålla med om, som Henrik säger, att man kan pusha ut en massa rådata, men det är vårt uppdrag att försöka faktiskt nå fram och se till att det används. Och då kanske man behöver ha lite hjälp på vägen att tala om att här finns det här fina materialet, kartmaterialet för alla som är intresserade av det, eller vi har väldigt mycket målgrupper som är intresserade av stickning och handarbete på Nordiska museet. Och det är en lätt målgrupp att nå ut till, för de är på webben och kommunicerar, de har hashtaggar och så vidare. Då kan vi kasta oss in i den dialogen och tala om vad vi har för material. Och ett specifikt exempel då från Nordiska museet är utställningen Hår. Är det någon som har sett den? Ja, det är några. Ja. Nya medier bildades eller startade i 1 januari 2011. Och då, det är först från då som vi haft möjlighet att mer gå in i processen från början när en utställning ska tas fram. Och just i Hår så fick vi vara med allra från början för att planera hur vi skulle använda sociala medier i att kommunicera den här utställningen. Och här vill vi alltså förlänga upplevelsen av utställningen både före, under och efter besöket. Och vi vill öppna för besökare och andra att ha en dialog kring Hår. Och förstås i samband med det öka kunskapen om Nordiska museet. Skapa en relation med våra besökare. Och det vi gjorde var att vi började med att skapa en insamlingswebbplats. Vi saknade material om berättelser om Hår, dokumentation. Vi har haft en utställning i slutet på 60-talet om Hår. Men sedan dess så har vi inte fyllt på i vårt arkiv med berättelser kring Hår. Hur folk upplever det med kroppshår, ansiktshår och huvudhår. Och det är ju någonting som både kan vara tabu, väldigt känsligt och något man är stolt över. Så det är någonting som väldigt mycket berör och personligt för många människor. Den här insamlingswebbplatsen lanserade vi nästan ett år innan själva utställningen. Så vi kunde börja jobba med att samla in, men förstås ta tillfället i akt att marknadsföra utställningen som skulle komma. Att fler skulle bli medvetna om att det här är på gång. I själva utställningen Hår sen så visar vi de här berättelserna. Nu råkar jag säga att Edvard Blom som pratade igår faktiskt bidragit också med en berättelse. Så det här är en skärmdump från en touchskärm i utställningen där vi då pushar ut från webben till utställningen så att man kan ta del av berättelsen även där.
Vi har, det här är några av de temafrågor som vi har, som har blivit besvarade med bild, ett porträtt som vi visar på det här sättet. Sen har vi också en avdelning där man kan vara helt anonym. För håret som sagt kan ju vara lite känsligt. Alltså jag gick till frisören och det blev helt katastrof. Eller jag gick till stranden och hade inte rakat benen. Eller ja, det finns många berättelser där håret är jättekänsligt. Och då har man fått ett helt anonymt formulär. Än så länge är det bara på webben. Vi har, hade som ambition att man skulle kunna lämna berättelsen direkt i utställningen. Men, och jag ska inflika att vi har en ny stor hemsida på gång, som vi lanserade arbetet med i stort sett samtidigt som vi började våran arbetet med nya medier. Och jag kan på ett sätt inte rekommendera att starta ett sådant stort projekt samtidigt, för då har vi försökt balansera två enorma insatser och kanske inte hunnit med allt det vi ville. Samtidigt så har vi nu snart en jättestor fin hemsida på gång. Ambitionerna var väldigt höga med hår. Vi har hunnit med en hel del. Men kanske inte allt vi skulle vilja. Vi har också plockat in en Twitter-feed i utställningen som fångar upp det som sägs om hår ute på Twitter. Och det är jättemycket dagligen. Det är bara folk pratar, jag är på hos frisören, jag har kammat håret, jag har färgat håret och så vidare. Så taggar de det, tar en bild på sig själv, lägger ut på Twitter och så skriver de, taggar de det med hår. Och det ville vi visa, att det här är något som är väldigt personligt och berör. Så det är en annan del av den sociala medier som vi integrerat i utställningen. Hur har vi då kommunicerat det här? Det handlar om att hitta intressegrupperna som jag sa tidigare. De som faktiskt finns där ute och redan har en dialog om hår. Man får försöka identifiera var finns de, vilka kanaler använder de. Och det handlar också om att när man då börjar interagera med en intressegrupp i sociala medier, att hitta en timing och en tonalitet som gör att man, vi pratade om flashback nyss, hur kan vi kliva in? Det handlar också om vem kliva in och domdera och säga att nej, ni har fel. Då kan man starta en dialog som inte är så positiv. Men kan man komma in och faktiskt vara med på lika villkor och visa att man är med och pratar som en person och inte som en institution, så har man att vinna väldigt mycket av att faktiskt kliva utanför museet. Och det gjorde vi. Vi var ute och spanade och lyssnade och så vidare. Och sen hände det någonting. Melodifestivalen 2012 kommer ni säkert ihåg. Plötsligt så var det en tjej som sträckte upp armen och visade sin håriga armhåla. Och det här blev ju väldiga skriverier. Och precis när det där hände så satt jag på Twitter, men som privatperson hemma i soffan, och såg att plötsligt så hände det här och någon började prata om Nordiska museet, har en insamling och så vidare. Och att då kunna hoppa in faktiskt med ett kort meddelande. Ja, men titta här. Det här, titta gärna närmare på den här webbplatsen vi har där vi samlar in berättelser om hår. Så kunde vi faktiskt vara med där det hände i ett jättestort sammanhang och plötsligt nå väldigt många med vår insamling. Och det här resulterade i att en av tjejerna som var med och startade den här, det blev Facebookgrupper och andra till stöd för tjejen som fick, ja, som sträckte upp sin armhåla. Och de som startade Facebookgruppen och började med taggen Hair Riot och började diskutera på webben bidrog med sina berättelser till vår hårinsamling, vilket var fantastiskt. Vi fick en möjlighet att nå ut till den här dialogen, diskussionen som pågick, som var så relevant för vår insamling. Det finns förstås andra grupper. Det finns retrointresserade som är intresserade av allt som har vintage att göra. De ägnar timmar åt att sätta upp håret i klassiska 40-talsfrisyrer. Och de är förstås också intresserade av vad vi gör i utställningen Hår. Det finns något som heter Skäggbloggen. Där fick vi hjälp. Donera ditt skägg till ett museum. Jag har inte fått in några fysiska skägg, men jag har fått in många fina berättelser i alla fall.
Apropå att det är jätteviktigt som sagt att kliva ut och ha en dialog på andra arenor än bara den egna. Så sociala medier och teknologier är jätteviktiga. Och det här kopplar väldigt bra ihop med då vår strategi från 2010. Där vi vill sätta besökaren i centrum. Vill ha interaktion, kommunikation och medskapande. Nu kom kommunikation två gånger, såg jag där, jag beklagar. Vi vill skapa öppenhet och delaktighet. Och hitta en dynamisk och nyskapande användning. Det finns väldigt, jag skulle kunna prata i 4 timmar om det här utan problem. Och vill gärna ha dialog med er andra som jobbar med de här verktygen och kanalerna. För jag tror att vi kan komma otroligt långt att lyfta då de här data, kunskapsbacken som vi har, att få den, att den blir använd, att den blir uppmärksammad och att vi också kan samla in nytt material. Och jag tänkte avsluta med ett citat från, som är ganska skarpt men talande ändå, från en av Sveriges mera framstående experter på området sociala medier, Britt Stakston. Men det här är från i höstas. Hon säger att hösten 2012 närmar vi en situation där en ledning som försummar digitaliseringen, en ledning som grovt försummar verksamheten, och hur många företag och verksamheter har råd med det. Och med det så vill jag säga att påminna om att det här är en ledningsfråga, att vi kan jobba med de här verktygen, att kommunicera via digitala sociala medier, och att vi avsätter både mandat och resurser för det här. Tack för det. Tack för mig.